Hej! Och välkomna till det här nyårsavsnittet. Jag tänkte att vi skulle prata lite om vad som har hänt förra året, alltså 2019. Just nu så är det ju 2020. Fantastiskt roligt med ett nytt decennium, nya möjligheter och nya utmaningar. Följ med mig här så ska vi prata om det gångna året. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Hej och välkomna till det här nyårsavsnittet med mig, naturfotograf Niklas Wichén. Jag hoppas att du har följt mig här. Om det här är första gången som du tittar på den här videon, ja, då är det ju en speciell dag idag när det är nyårsavsnittet. För er som har följt mig under längre tid, ni vet vad ni har att vänta de kommande året. Låt mig förklara. Det här året 2019, eller förra året 2019, det var ju året då jag återigen tog upp två stycken videos i veckan. Och det är vad jag levererar nu om det inte händer någonting i mitt privatliv. Eller jag har väldigt, väldigt mycket annat att göra som har med mitt jobb att göra. Mitt jobb som naturfotograf. Jag försöker i allra högsta mån hela tiden att leverera två stycken videos i veckan. Och jag tycker faktiskt, om jag säger det själv, att det har funkat väldigt bra 2019. 2019 var ju också året då Tema Torsdag började sändas. Tema Torsdag går på torsdagar klockan 20.00. Och där pratar jag om allting som har med naturfotografering, teknik, kameror och allt annat som så är som du som säkert kollar på den här kanalen är intresserad av. Och naturfotografering, självfallet. På onsdagarna klockan 20.00, då kör jag ju då istället när ni får hänga med mig ut och fotografera och på mina olika projekt som jag gör som naturfotograf. Det här året så har det blivit många videos här hemifrån. Någonting som jag hoppas att ni uppskattar där ute. Att man får hänga med mig i närområdet och se vilka bilder som du kan få i ditt närområde. För tillfället nu så håller jag ju på och spelar in en ny video som kommer bli den första videon för 2020. Där jag sätter ihop en fågelplats, en fågelmatning. Där jag skräddarsyr den här platsen för att funka så bra som möjligt för att få de här fågelbilderna som jag vill ta. Och de ligger faktiskt inte längre ut än bara några meter utanför dörren här på Frösta gård. Jag försöker också att få er att hänga med på mina fotoresor. För er som inte vet om det redan så driver jag ett företag som heter Frösta Naturfoto. Och här jobbar jag med att arrangera fotoresor och workshops inom Sverige, men också i Europa och ute i världen, Afrika exempelvis. Så jag försöker också presentera många olika videos från de här ställena. Och jag hoppas att jag kan fortsätta att göra det ordentligt nu 2020. Bland annat nu en resa som går av stapeln i januari här, då vi ska till Finland och fotografera ett fantastiskt vinterlandskap. Har inte du redan gått in på Frösta Naturfotos, tycker jag att du ska göra det. Gå in där och kolla mitt utbud av fotoresor och workshop. Jag är helt säker på att du kommer att hitta något där som du finner väldigt intressant. I det här nyårsavsnittet så kommer jag också att avslöja vilken av mina videos för 2019 som har fått flest visningar. Det här behöver inte betyda att det här är den allra bästa videon, utan helt enkelt den som har fått mest visningar. Men jag tänker att det kan vara intressant för er där hemma också att se vilken video det har varit. Så jag tycker vi kör topp 3 i vilken video som hade mest visningar
år 2019. Och vi börjar helt enkelt med nummer 3. Helt underbart väder. Diset, dimman ligger lite lätt över gölen. Det blåser lite, vilket skapar lite struktur på ytan som jag gillar. Jag har tagit mig upp en liten bit nu här upp på en höjd här inne i nationalparken. –2019 var också det året då Frösna Naturfoto, mitt företag, drog igång ordentligt. Och det är fantastiskt roligt måste jag säga, och jag är så glad att jag har gjort den här satsningen. Framförallt också nu eftersom det går så himla bra för Frös Naturfoto. Mycket är fullbokat, ett stort intresse, fina omdömen. Ja, det har verkligen fungerat väldigt, väldigt, väldigt bra. Och jag är verkligen nu taggad att få visa er nya resor för 2020. Alltså som jag ska reka på så att ni kan boka dem 2021. Jag kan avslöja att det kommer vara både i Norden, Europa och ny destination i Afrika. Så missa inte det här. Ni som har missat mina fotoresor, Varanger 2020 exempelvis, som går 2 resor, båda fullbokade, Uganda 2020 och många fler, Kenya 2020. Ni har ju givetvis möjligheten också att boka de här nygamla fotoresorna 2021. Så jag tycker att du ska gå in och prenumerera på mitt nyhetsbrev. Så kommer du inte att missa när det kommer upp nya fotoresor eller workshops. Jag har också dragit igång Olympuskurser. Som ni vet, många av er som har följt mig ett tag, så är jag ju svensk Olympusambassadör. Och nu kan jag erbjuda dig kurser här ute på Frösta gård i din Olympus OMD-kamera, alltså utrustningen. Så missa inte det, det finns också på hemsidan. Nu är det slut med reklamen och vi går till nummer 2 av mina mest visade videos år 2019. Vi får se hur det blir övriga dagar i alla fall. Nu ska jag ta mig en kopp till. Givetvis, det är nästan det bästa med att vara ute så här. Skål på er. Ni vet vad jag snackade om. Tidig blå timma, dimma och blått ljus och dovhjort eller kronhjort i den här dimman. Någonting annorlunda, fånga situationen, jobba med dynamiken i bilden, förgrund, bakgrund. Ljuset är ju som sagt jätteviktigt, det kan ju hjälpa eller skälpa en bild. Jag kommer alldeles strax att avslöja vilken som är min mest visade video år 2019. Men först så ska vi prata lite om de utmaningar vi har framöver oss. Inte bara möjligheter givetvis 2020, utan också utmaningar. Och det handlar ju mycket om klimatet, som är en het potatis verkligen nu i Sverige. Framförallt Norden och ja, även ute i världen såklart. Men jag vill belysa en annan sak som det inte pratas så mycket om. Det pratas väldigt mycket om just klimatförändringar, men någonting som egentligen tycker jag personligen är än mer akut just nu idag, när vi kikar på hur det ser ut precis idag, inte om vi kollar 10 år framåt. Så vad är det precis idag som är det mest akuta i vår värld?
och det är arterna. Det är väldigt många arter som helt enkelt dör ut. Cirka 1 miljon arter idag riskerar att försvinna. Den här artrikedomen som innehåller däggdjur, fåglar, kräldjur, fiskar, insekter är en ofantligt stor mängd som helt enkelt kan raderas från jordens yta. Och det här är någonting som jag tycker det fokuseras på, men inte tillräckligt. Jag tror att vi som naturfotografer har en väldigt, väldigt viktig del i det här. Att visa upp det här fantastiska som finns, som är värt att bevara. Men också genom att vi reser till de här olika ställena och bedriver ekoturism. Då hörni, har vi kommit fram till vilken av mina videos 2019 som har haft mest visningar. Och med det här vill jag avsluta den här nyårsspecialen och tacka för 2019. Och hoppas att du följer mig både här på YouTube-kanalen men också på andra sociala medier som Facebook, Instagram och inte minst då bloggen och mina fotoresor på Fröstad Naturfoto. Här kommer nu min mest visade video 2019. Vi kommer ju att höras alldeles snart igen. Ha det nu bra så länge och tack för att ni tittade. Tältgömsle. Utanför mig i förrgår så fotograferade jag vildsvin och filmade vildsvin här. Ni kommer att få se de bilderna nu. Grymt är det här, precis det gömslet är. Och här inne i den här skogen här, eller skogsdungen. Men det är ingen som har velat visa sig ännu här ute. Och det är klart man ska akta sig lite om ockult igen, men det här är, ja, vad ska man säga? Det slår hål på myten helt enkelt. De är fortfarande kvar här. Yes, det var väl allt jag hade. Jag ska försöka att packa ihop utstyret här och sen får vi se. Blir det en morgontur? Kanske, kanske inte. Det beror på hur trött jag är. Klockan är ju ändå 11:30 nu, men vi får se lite. I've been searching. Follow every step, every road, every single trace.